Tja, jag heter Hugo Andersson och det här är tredje delen av min filmskola. Idag ska vi gå igenom misstag och tabbar. Du ska helt enkelt tänka på varje gång innan filmar så att allt står rätt till. Till exempel om personen i förra klippet hade en mössa på sig och nu när ni filmar honom när ni bytt klipp så har han inte. En annan miss som man ofta har är att stativet man använde i förra vinkeln har man ställt i bakgrunden i den här vinkeln. Och det är kanske inte så snyggt. Ja, här till exempel har jag råkat ställa stativ. Ja, oj. Och här har vi också det vanliga gamla misstaget med den stora jävla dinosaurien som alltså är i vägen. Vänta. Så fixar man. Så gör man med den. Om du tittar på det du har spelat in, spola då fram sen efteråt så att du inte spelar över det. Då kan man bli sur. Och en sak till som du ska tänka på att antingen så filmar du nära eller så använder du en mikrofon. Det var allt jag hade att säga för idag. Godnatt.